aldrig att jag skulle hitta någon män. Så en dag gick jag förbi mig själv i spegeln. Och plötsligt stod allting glasklart. Och jag frågade mig och fick till svar att jag blir den jag tar. Jo. Det finns de som tycker om varandra. Det finns de som vill gå hand i hand. Det finns de som vill ha sällskap när pågorna slår mot land. Det finns de som enat står, förenade som två. Men den jag vill ha, det är jag. Sällskap när pågorna slår.